Glimt Sports rallyspecial presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Boxnäsmacken, i samarbete med rabattchecken Boxnäs. Viking bärgningstjänst, Skogalsfolkets hus, LJ Trim, Karlstad Plåt och Lack, Ramirent och Autoexperten. Ja, då känner jag hjärtligt välkomna tillbaka hit till Toyota Motortrend Våxnäs, och vi har fått en ny gäst här, och det är Lars-Ove Biffen Olsson, välkommen. Tackar. Jag pratade med dig lite grann före här, du gjorde en debut här i Svenska rallyt någon gång på 70-talet här. Vilka skillnader det är? Ja, det var väl 76 vi började åka första gången och åkte svenska. Så det var väl en upplevelse, då hade jag inte åkt så många år. Jag började åka 73, så VM var ju stort då för en annan. En liten kalldusch förra året här när du har fått den här fina Opel Ascona'n här, en riktigt kraftpaket här, och så blir det ingen historisk klass. Ja, det var ju lite snörpligt. Du var sugen på att prova bilen då? Ja. Det var... Då blev den lite dappad faktiskt, men det är ju så, väderleken spelar in, den kan inte rå för. Och... Så vi hoppas vi får ta nya tag i år. Mm, hur har året sett ut för det då, fram till nu då, när det gäller tävlingar och bilar och så? Ja, det gick ju bra. Vi åkte ju en historisk cup där i fjol då, som har gått för det historiska bilar. Och det, vi vann ju vår klass där till slut i fjol då. Så då satt du i den här bilen eller? Ja, jag åkte i den bilen då. Sommartävlingar då i stort sett. Det var väl någon, en vintertävling, men jag blir några sommartävlingar in och du. Sen får den ju ta nya tag, nu är det ju nytt år då. Är du nöjd med bilen? Har du skruvat på den under sommaren eller? Ja, det har vi gjort. Vi har ju renoverat motor och renoverat växellåda och automatiserat allting och gjort i ordning. Och, så jag tycker att det ska funka. Han funkar i marschen när jag lastar den. Jag ska åka Bergslagsrallyt nu. Och, så det. Ja, bror, vår rallyexpert här, historiska klassen, där vet jag att du brinner lite för, och du har ju varit med länge i det här. Ja, jag hade åkt en del redan när Biffen började faktiskt, och RAC och lite utav varje. Och den här historiska har ju blivit mer populärt än någonsin faktiskt. Det är ju jättemånga anmälda till Svenska rallyt som exempel, Biffen. Ja, det är det. Och intresset är helt fantastiskt. Vi har ju sett det, vi åkte ju Minnasåsrallyt för ett par år sedan här. Jag åkte föråkare, och det är intresset som är när folk står ute i skogen och man riktigt ser att de gillar att se de här gamla bilarna då. Om det beror på att det är mycket äldre folk ute och tittar på det och så där kanske. Men ja, det är väldigt intressant. Du ska ju åka Bergslagsrallyt. Ja. Tyvärr är inte Björnjägaren med som det var förr i världen på 12 mil på min tid. Men den är väl med, men bara 3 mil eller någonting? Ja, bitvis är han nog med. Säger jag att det ska vara en bit på en 3 mil med. Men det får vi se hur väglaget är. Det är i alla fall is i spöra, men grus bredvid. Så det, men det är lika det för alla. Vara. Det är lika för alla, så det är bara att ta tag och åka. Jag pratade med dig här före om den här bilen också. Det är en bil, en 79 från start, men du kramar ur över 300 hästkrafter i den här. Berättar hur du löser det? Ja, det är ju egentligen en 16-ventilstöpp. Det är ju samma som de har idag. Det var ju väldigt tidiga när de gjorde det här då. Opel gjorde det lite enkelt först, att de skruvade av sitt 8-ventilstöpplock. Talade om för Cosworth, nu gör ni ett topplock till en. Och då gjorde de 16-ventiler med dubbla kammar och grejer, och så skruvade på, och så sätter de på kedjan, och sen kom hästkrafterna. Mm, vad har du för några tankar här nu då, med någon vecka för Svenska rallyt här då? Du har varit uppe och kikat lite grann har jag förstått, så du vet hur det ser ut där uppe lite med vägar och så. Ja, vi har ju lite, så vi ser ju på bilder, och de skickar ut på Facebook mycket. Så vi ser ju bilder på sträckan nästan dagligen och hur det ser ut i väglag, och alla rapporterna har fått, så ska det vara is. Det känns nu lite bättre i år då? Ja, men det gör det ju. Vi måste ju vara mentalt förberedd också och inte bara se grus. Nej, men det var ju huvudrätten egentligen förra året, du skulle få kört Svenska rallyt här i den här bilen, och så fick du, nu har du ju läget här, kommer du var du för någon taktik eller full plås hela vägen? Ja, jag ska åka precis som jag vågar och törst med den bilen, så det ska nog inte prutas på något där. Konkurrensen då, vilka tror du kommer vara med i toppen?
Det är väl några stycken där som kan vara med. 5-6 stycken kanske som har med och slåss om toppen i historiker där. Och du är en av dem? Det hoppas jag verkligen att jag är. Vad säger du det, bror? Ja, det är intressant. Lite kuriosa då tycker jag. Det var ju en sån här bil Anders Kulläng vann Svenska rallyt med. Det var en Opel 400 och det är bara att göra som honom. Ja, han det... laddar på. Och en av stycken som sagt var, vi har väl fått med en finländare som, nu vet jag inte hur mycket han har åkt på senare tid, men det var ju en riktig fortåkare, Laine. Ja. Och det blir spännande att se. Och så har vi ju Mats Jonsson då, som vi kommer få höra här lite senare. Och vi, Biffen, du som har varit med så länge här, värmlänningar i rallyt och vi har ju en VM-deltävling här. Och är det tack vare det eller vad det beror på att det är så mycket duktiga värmlänningar som i rallyt har varit genom åren? Ett rallylän? Ja, det är väl att det råkar att bli mycket rallyåkare i Värmland. Jag tror inte det är kanske inte Svenska rallyt i sig som är, men det är ju en höjdpunkt för vi, oss värmlänningar att få kunna åka en hemmatävling. För det är inte en hemmatävling. Det är ju det som är det. Är jätteskoj. Och då är ju naturligtvis koll på VRC-sidan också. Det är lite nytt där. Toyota in, andra team in och sker i Ford och så här. Och nu ska ju alltså bilarna gå fortare, men det ska ändå vara säkrare. Kan du förklara lite grann för mig där? Ja, det är ju bra att inte åka lika bilar allihop år ut och år in, utan de kan byta. Det skulle vara så att de fick åka 3 år i ett visst märke och sen skulle de byta bilchaufförer. Så vi fick lite avmänning, annars har vi varit en som vinner. Nu är det ju fortfarande en som vinner, men det är ju... Det är inte rätt tävling i Monte Carlo tycker jag. Reglementet där, vad säger du där, bror? Ja, det är så här öppet som det är i år. Jag vet inte, det har nog inte varit på 3-4-5 år. Och de här nya bilarna då, det kommer vi välkomna att utveckla lite mer här under programmet. Men Svenska rallyt kommer att bli den första tävlingen som vi får se riktigt vad bilarna går för. Alla pratar vi om Monte Carlo och det är en fantastisk tävling. Jag har varit där och åkt och allting, men det är så oförutseende vilket underlag man har. Man kanske väljer ett slicksdäck och det man skulle ha haft dubbdäck till exempel, och så kommer du in och med dubbdäck och det är inte alls något kraft du får ner i backen. Det kommer man att få här och det kommer att bli riktigt spännande att se. Biffen, du då i din Opel här, hur resonerar du när det gäller däck när du tittar på förra året? Så var det väl kanske ingen riktig skorpa, det var lite grus under där, men hur ser det ut nu och hur kommer du göra med däckvalet? Nej, det åker ju på ett däckmärke i stort sett då. Vi kan väl välja kanske något brett och något smalt då. Den här bil fodrar ju faktiskt lite bredare bakdäck då, för den drar ju bara på 2 hjul. Så det, jag ska ju ha ner all kraften i bakom med 2 hjul då. Ja, hur gör man det då? Så det inte bara liksom för att nej, det är ju... jag som har sett mycket speedway, jag har sett, är det för starkt så händer det ju ingenting. Nej, det är en känsla en måste få då, att den ska få driv på hjulen, att det drar hela tiden. Och det är liksom inte bara att gasa, utan den ska ha normalt. Men du kommer upp här i Värmland också, över Torsby och allt detta. Är det några speciella sträckor som du... Wow, det här det gillar jag. Nej, det är ju allihop. Det vägrar ju fina karaktär på. Så det är ju inget speciellt. Och klart att jag har sett mycket sträckor, men jag tycker det är roligt. Varje län eller varje distrikt har ju sina karaktär på vägar. Och jag gillar det här vägarna. Jag gillar även att åka Småland när det är riktigt krokigt. Då får vi inte det toppastigheterna, men det är roligt var du än åker. Bara en får åka bil. Ja. Du sa att du har gått i pension här. Du har 3 bilar som är körklara i princip. Är det svårt att välja eller? Nej, det är det inte. Det är ju 400 som man ska åka mest med. Men det är alltid roligt att ha någon backup på så att inte faller, går sönder någonting, att den inte står över för möta tävlingar, utan... Hur många tävlingar kör du per år då? Det blir nästan mellan 15-20 nu. Nu är det ju lugnt nu mot vad det var förr. Vad låg du på då? Ja, 25. Ja, åkte man kanske ta per år då. Lars-Ove Biffen Olsson, du går för vinst? Ja, självklart. Varje gång? Ja, det gör jag. Tack för att du tog dig tid här och... Du sitter väl kvar här och sen ska vi påminna också om att vi kommer varje kväll klockan 10 under rallyveckan kommer visa den officiella rallyfilmen då från VM-rallyt 1985. Så det ska ni se och följ oss gärna på Instagram och Facebook och sitt kvar.
Elitsports rallyspecial presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Voxnäs-macken, i samarbete med rabattchecken Voxnäs. Viking bärningstjänst, Skogals Folkets hus, LJ Trim, Karlstad Plåt och Lack, Ramirent och Autoexperten.